De glittrande barnögonen vid jul, det är ett av de där stora sakerna för oss vuxna att se fram emot. Hur barnen längtar och väntar, och när julafton är inne så är de så ivriga så att de inte står ut med spänningen på vad som ska hända på julaftons eftermiddag. När väntade och längtade du med en sån där intensiv förväntan? På vad eller kanske på vem? Jesu liknelse handlar om att vänta. När du sätter ett frö i jorden eller bakar in surdeg i degen, då måste du vänta. Och alla som har sysslat med det ena eller det andra vet ju hur man kanske gluttar lite där på ugnsluckan för att se, händer det någonting, hur ser det ut när det jäser? Man går och tittar på plantan och ser, har det växt något? Har det kommit fram något? I den hebreiska bibel som Jesus läste så finns det olika ord för hopp. Ett av dem är yakal och betyder just vänta. Och ett annat är kava, vars rot är kav, som i sin grundbetydelse är någonting som är spänt, alltså som ett rep som är spänt till bristningsgränsen. Att hoppas, kan man säga, är därmed att vänta med en spänd förväntan. Och det finns inget större att hoppas på, att vänta på med spänd förväntan än Guds rike. Jesus talar om himmelriket i vår text, men det synonymt betyder samma sak som Guds rike. Alltså det som vi ber om i Fader vår. Låt ditt rike komma på jorden så som i himmelen. Och det finns inget större vi kan hoppas eller ha en spänd förväntan på än den verklighet som ska förvandla varje millimeter av vår tillvaro till harmoni, fred, rättvisa och kärlek. Som vi hörde i Jesajas bok. Då ska de blindas ögon öppnas och de dövas öron höra. Då ska den lame hoppa som en hjort och den stumme brista ut i jubel. Vatten bryter fram i öknen, bäckar i ödemarken. Allt detta växer ur att vi får se Jesus ansikte mot ansikte. Det är den största julklapp vi kan vänta på med spänd förväntan och därför som vi kan hoppas på att vi får av vår himmelske far. Vi hoppades att vi hade pandemin bakom oss. Nu är vi inte riktigt lika säkra längre. Vi har väntat och längtat på att livet ska återgå till det normala. Att vi ska kunna ses som vanligt, att vi ska kunna göra allt det där som fyller vårt liv med mening och innehåll och glädje. Och väntan har varit särskilt smärtsam för dem som har varit isolerade. Många väntar med smärta i kroppen på den försenade operationen. Många som kommer hit till Sverige väntar med oro på ett uppehållstillstånd för att få träffa sina nära och kära. Det som ofta gör att väntan blir svår är att vi väntar på en befrielse från det som plågar, som förstör och förgör. Och när Jesus berättar den här liknelsen för första gången så plågas de ju under det romerska förtrycket av den romerska ockupationsmakten. Den plågsamma väntan gör att vi vill ha en snabb förändring. Vi önskar att vi kunde knäppa med fingrarna och så var allt hemskt borta. Vilken förändring och befrielse längtar du på? Väntar du på? Hoppas du på? Vad är det som plågar just dig? De som lyssnade på Jesus vid den här tidpunkten hoppades på att Guds rike skulle komma med ett brak och förändra allt i ett ögonblick. Men så säger Jesus att Guds rike kommer som ett litet frö. Som en liten bit surdeg som bakas in i ett stort bak. Det sker långsamt, gradvis. Det är någonting som växer fram. I fröet så finns ju faktiskt hela växten. Hela Guds rike, hela framtiden finns inbakad i början. Hela förvandlingen av kosmos, av världen, av människan börjar med något
som är mindre än ett senapskorn. Det började med ett befruktat ägg i Marias livmoder. En enda cell, ett enda frö. I detta enda så fanns all kraft som en dag ska förvandla allt. Denna enda cell blir ett värnlöst barn, en människa. Och en enda människa planteras som ett frö i dödens mörker, blir osynlig för att växa upp till en planta som inte längre kan dö. En liten planta som växer till ett väldigt trä och sprider ut sina grenar över världen. Och Jesus är detta rike i en enda person. I ett enda litet senapsfrö. Guds rike förvandlar världen inifrån, ur det mänskliga hjärtat. Hjärtat som i Bibeln är bilden för våra tankar, våra känslor, vår vilja, våra drömmar, vår moral, vår passion. Vi längtar efter förändring och befrielse. Vi längtar efter att det goda livet ska komma in i oss och i vår värld. Men all förändring och förvandling har sin början i att vi förändras på hjärtnivån. Att våra tankar förändras. Och därför våra känslor och vår moral och vår vilja. Och därför våra handlingar. Jesus är senapsfröet som väntar på att få myllas ner i vårt eget hjärtas djup. Och när vi öppnar oss i tillit för detta senapskorn som är Jesus och låter det få komma ner i vårt hjärta, kommer det rike som en dag ska förvandla allt, gradvis förvandla oss redan här och nu. Vi vill att förändringarna ska komma med ett bang. Vi vill att Gud ska gripa in och sätta stopp för all ondska. Vi vill att det som gör så hjärtskärande ont, det som skaver och plågar oss, som får oss att tappa modet, som får ångesten att gripa tag om oss och det depressiva mörkret att svepa in oss i en våt filt, att det bara ska försvinna. Men Guds sätt är att börja med det lilla, så sig som ett frö i våra hjärtan. Detta innebär också att det som vi väntar på med spänd förväntan, det är inte bara någonting som ligger långt framför. Vi väntar som barnet på julafton. Och paketet ligger faktiskt redan under granen. Och vi har redan fått en present i strumpan. Att hoppas med spänd förväntan är enligt Bibeln inte optimism. Det bygger på vad som redan har skett. Vad Gud redan har gjort. För senapskornet har såtts ner i dödens mörker och uppstått med evigt och förvandlat liv. Detta senapskorn, detta uppståndna korn är begynnelsen av Guds rike och han är här idag. Vad Jesus säger till oss idag, det är: rikta hela din uppmärksamhet mot mig. När du väntar på mig växer ditt hopp. Jag har gått i döden för dig. Jag har uppstått för dig. Jag är redan närvarande i ditt liv med fullheten av det rike som en dag ska förvandla allt. Jag är närvarande i ditt liv som ett senapskorn. Be om nåden att det smärtsamma i ditt liv hjälper dig att rikta din blick och förväntan mot mig. Som redan nu är hos dig med allt du behöver för din vandring. När du gör detta så flyttar framtiden in i dig här och nu som ett senapsfrö som börjar växa i ditt hjärta. Och du orkar vänta med spänd förväntan, för jag är hos dig. Jag är här med min barmhärtighet. Jag är här med min förlåtelse. Jag är här med mitt ljus som fördriver allt mörker. Jag är här med mina läkande krafter.
som ett senapskorn i ett brutet bröd och i en droppe vin. Amen.